Jag heter Eva. Och ni har kommit till att designa Black Box Live, eller den lilla svarta. Vi ska hålla på i ungefär 45 minuter. Kanske lite mer. Och under den här tiden så ska vi ge en väldigt, väldigt basic genomgång i hur vi tycker man ska, eller vilka verktyg som man kan använda för att designa bra Black Box Live. Jag heter som sagt Eva. Jag kommer från en bordsrollspelsbakgrund kan man säga. Och du har spelat mycket teater. Vi båda har gjort både Black Box Live och 360 Live som det heter. Ganska regelbundet. Och vi har arbetat en del både Black Box och 360 både tillsammans och var för sig. Både här och annanstans. Vi gillar konkreta live. Vi gillar starka berättelser. Vi gillar djupa relationer och stora känslor och viss historisk förankring. Vi kommer inte ge er en uttömmande lista idag, för det hinner vi inte med. Vi hinner ge er liksom det vi tycker är viktigast. Och sen så får ni fråga om det är någonting mer senare. Ja, vi drar igång. Det är också värt att nämna att det vi kommer prata om nu är ju utifrån våra erfarenheter vad vi, hur vi tycker och tänker kring det här. Vi behöver inte hålla med oss, men det vi kommer att prata om nu är sånt som funkar väldigt bra för oss. Ja. Så, vi kan börja med lite definitioner. Vad är Black Box Live? Man kan säga att Black Box Live är ett typ av kammarlive. Kammarlive är ett lite ovanligare begrepp, för det är oftast Black Box vi pratar om. Och generellt, om vi ska lägga in några kriterier, det är inte säkert att alla kriterier stämmer överens på alla Black Box Live eller Kammar Live. Men om vi tittar generellt så är det ett live som pågår i ett rum under några timmar. Och där man behöver generellt väldigt lite, om ens några props överhuvudtaget. Man behöver också väldigt lite förberedelse generellt. Som deltagare då. Livet har oftast ett körschema eller ett manus, vilket gör att jag som live-designer behöver inte vara där. Utan någon annan kan sätta upp det åt mig, så att säga. Och det som är lite specifikt med Black Box Live är att man, som namnet antyder, använder en black box som lokal. Då kan man ju fråga sig, vad är en black box? Så det är lite som det låter. Det är ett rum med svarta väggar, svart golv och svart tak. Oftast, nästan alltid omöblerat. Oftast med teaterljus och ljussystem. Och eftersom rummet i sig är så pass avskalat så kan man ju även spela andra typer av camera live i en black box. Men ett black box live använder black box rummets fördelar för att skapa stämning till livet. Så man kan använda ljuset, man kan använda ljuset för att komma in på lite mer sen. Och syftet med att rummet är svart, både golv och väggar och sådär, är att minimera intrycken och låta spelarnas fantasi spela den största rollen. Man får helt enkelt fylla igen tomrummet själva med de miljöer man vill måla upp. Och det är liksom, det finns inga distraherande moment om man skulle spela i ett vanligt rum så att säga. Man brukar också prata lite om att motsatsen till ett Black Box Live, motsatsen om det nu finns något, är 360 Live. Det vill säga att allting du ser omkring dig, 360 grader, är en del av spelet. Men om ni vill läsa mer om det här så finns det liksom en mindre cirkus om vad folk tycker och inte tycker är Black Box på riktigt. Det finns ingen så här solklar definition som alla är rakt av överens på. Men generellt om man skulle säga någonting om vad Black Box Live är för något, så är det ungefär de här kriterierna. Som i alla fall vi har läst oss till. Och det är vad vi kommer snacka om idag. Ett Black Box Live kan också använda sig av olika verktyg. Om det här tvistar också människor att huruvida man ska använda verktyg eller inte. Hur mycket man ska använda, vilken typ man ska använda. Men vi ska prata lite om vad man kan göra som alternativ idag. Det vi kommer prata om idag är att vi kommer prata lite om workshopen. Vi kommer prata lite om speltekniker, om ljus och ljud och användning av props och hur man lägger upp manus.
Men det kommer vi lägga till lite senare typ föreläsning. Vad är då fördelarna med LightMatter? Det här är ju en sån fråga, det finns mycket olika svar på. Men det här är saker som brukar göra att vi väljer att göra en viss historia i just plattformsformat. Och saker som vi tycker är bäst att om med det här formatet. Det är lättillgängligt. På många sätt så är trösklarna att sätta upp de här liven mycket lägre. Man slipper rodda logistik, man slipper tänka på vad man ska sova och vad man ska äta. Och både arrangörer och spelare slipper den här långa förberedelseprocessen. Det ska vara flera månader. Nu blir det billigare. Sätter man upp sina live på större evenemang, som här, så slipper man också fixa lokal, rekrytera deltagare. Så man kan helt enkelt fokusera nästan enbart på att skriva och köra livet. Vilket kan bli. En annan fördel med att det är så lättillgängligt är att det kan sättas upp flera gånger. Det kan ju 360 live också, men det är ofta längre processer om ett live kräver 6 månaders förberedelser. Här kan man behöver inte den långa förberedelseperioden. Och det är någonting som vi tycker om att flera flera skäl. Dels så är det kul att kunna sprida sig till fler, att kunna testa olika spelargrupper. Vi ser det också som en chans att kunna fortsätta utveckla livet, att kunna finslipa det, att kunna hitta de här små grejerna. Ofta får man väldigt mycket inspiration av olika spelargrupper som tolkar olika saker på olika sätt. Man hittar de här grejerna ombord tydliga och sådär. Så att det gör liksom hela livet till en process som aldrig riktigt blir klar. Man kan alltid göra det lite bättre. De här små grejerna. Vilket jag tycker är kul. Det kan också användas för att testa en historia eller ett spelupplägg eller en teknik som man sedan vill göra som ett större live. Det gjorde vi till exempel med den första webbplatsen vi skrev Bortom barrikaderna som vi sedan gjorde som ett 360 live på ett dygn. Från början var ett live som är en och en halv timme speltid. Det gör också att det blir lättare för andra att sätta upp ett live. Vilket också är kul att man kan sprida det till, ja, till andra länder, till andra ställen, andra sammanhang. Det blir ofta en intensiv upplevelse. Eller så här, om man designar det rätt så kan det bli en väldigt intensiv upplevelse. Det här korta formatet gör är att man slipper mycket av den här dödtiden som kan uppstå på andra live. Det blir inte de här långa sega perioderna till följd av att man är lite trötta eller försvinner iväg för att de tupplur eller behöver smälta maten, utan man kan liksom fokusera väldigt mycket på historien. Förhoppningsvis orkar spelarna hålla fokus hela livet. Det gör också att man, eftersom det är lättare att göra saker som tidshopp och akter och sånt där när man är liksom i ett litet rum och har hela spelargruppen väldigt nära sig, så kan man också fokusera på de viktigaste delarna i historien. Man behöver inte de långa segarna och svartsträckorna, utan vi kan helt enkelt hoppa från relevant scen till relevant scen. Just blackboxen, till skillnad från andra typer av korta live som man kanske spelar i ett vanligt klassrum eller sådär, gör också att man ger också möjlighet att skapa häftiga stämningar med ljus och ljud, så att det blir nästan en filmisk upplevelse. Så det är några av de viktigaste fördelarna för oss. Funderar på vilket format vi vill göra ett live. Ja. Ska prata om tråkigheter också. det finns ju naturligtvis också nackdelar. Och anledning till att man ska välja bort Blackbox Live. Det finns vägar att komma runt det. Vi kommer att prata om dem. Men en av grejerna som inte riktigt kan komma runt är att det är inte 360. Det är ganska uppenbart. 360 har sina fördelar. Det är lättare att föreställa sig en medeltidsby om man har en medeltidsby. Det är lättare att föreställa sig liksom ett sammanhang om sammanhang existerar framför dig. Absolut. Och det kan vara för vissa svårare att få en bra upplevelse om det behöver komma inifrån än om det kommer utifrån. Det är inte säkert att det är så för alla, men det skulle kunna vara så. Och det finns vissa format som kanske är mycket visuellt där 360-formatet är att föredra framför Blackbox-formatet. Det är inte så mycket vi kan göra åt. Men de andra nackdelarna kommer vi prata om lite längre fram, vad vi kan göra åt. Till exempel, passiva spelargrupper. Som ett resultat
av Blackboxens avskalad karaktär och att mycket av liksom storyn och berättelsen och även liksom interiören behöver komma från spelarna själva, så finns det alltid en risk, eftersom man generellt sätter upp live i sådana här sammanhang och inte väljer sina spelargrupper, inte castar dem och inte har liksom någon koll på egentligen vilka som kan dyka upp, så finns det en risk att det ibland dyker upp väldigt passiva spelargrupper. Du kan inte liksom sätta dig ner och vara en del av miljön, för det finns i princip ingen miljö att sitta i. Vi kommer väl liksom prata lite mer om det, men det är absolut en potentiell risk som finns med Black Box Live. Fördelen med att det är en intensiv upplevelse, att det är komprimerat, leder ju också till att det finns tidspress. Du behöver, alltså det är en av Black Boxens stora fördelar och en av Black Boxens stora nackdelar. Det är inte sällan man behöver trycka in liksom workshops och inrollning och avrollning och vad det nu kan vara för någonting på någonstans mellan 3-5 timmar. Det är tajt. Men det finns verktyg för att göra det här också. Vi kommer gå igenom dem ganska snart nu. Ja. Det gör man då. Först vill vi säga några ord om vad vi menar när vi säger ett bra backslide. För att återigen, det här är något subjektivt. Men det här är ungefär vad vi brukar vilja uppnå i design och live. För spelarna så handlar det om att vi vill ge spelarna en bra upplevelse. Vi vill förmedla någon slags känsla som är kvar. Det behöver inte vara ångest och misär, det kan också vara en mysig, fin känsla. Men vi vill att folk ska känna någonting, det är därför vi gör det här. Ofta vill vi också ge spelarna någonting de kommer bära med sig. Någon slags eftertanke, det kan vara ett nytt perspektiv på flyktingdebatten till exempel, som är ett tappnät av vad vi har skrivit. Men det kan också vara ett par roliga timmar eller en kompis eller vad man kan få ut av det. Men vi vill ju liksom designa en upplevelse som hänger kvar hos de människor som spelar. För oss som designers handlar det också väldigt mycket om huruvida spelarna har känt och tänkt de saker, eller ungefär de saker vi vill att de ska tänka och känna. Helt enkelt att den historien vi vill berätta är den som faktiskt har spelats ut. Och det är inte alltid så lätt som det låter. Men det brukar också vara en sån sak som gör att live känns lyckat. Att det lever ungefär som vi tänkt oss. Och då ska vi gå in på den lite mer konkreta delen. Vi pratar om lite olika delar av workshop eller av blackbox-designen. Det första är workshops. Eftersom på grund av det här korta formatet och att spelarna generellt kommer oförberedda till livet, så krävs det i regel någon slags workshops, någon slags övningar, någonting för att få spelarna att förstå vad det är vi ska göra. När det gäller innehållet i den workshopen, vilken typ av övningar som ska göras, hur mycket det ska vara och så vidare, så gäller det att tänka igenom vad som passar för just ditt live. Gör inte saker bara för att du har sett andra göra dem, utan fundera över syftet med varje övning. Här är det bra att både fundera på vad som krävs för att livet överhuvudtaget ska gå och spela, lära ut de tekniker som behövs, gå igenom spelupplägget, skapa karaktärer, bygga fiktion om man ska göra sånt, men också vilken typ av stämning och gruppdynamik man vill bygga. Inför vissa lives är det väldigt relevant att ha långa presentationsrundor där alla kanske får prata lite om hur det är med ämnet vi ska utforska. Ibland kan det vara relevant att göra lekar och liksom teambuildingövningar, för det är väldigt viktigt med en bra spelargrupp. Och i vissa fall så är såna här saker, kanske de bara tar upp onödig tid. Så släng inte in, nu ska vi leka kul bara för att ens andra gör det, utan fundera på om det här kommer ge någonting till just ditt live. Här kommer in med tidspress igen också, att det är liksom inte värt att slänga bort tid som man hade kunnat lägga på något mer relevant. Något annat som är bra att fundera på är ordningen på workshopövningarna. Se till att de liksom följer en bra kurva, se till att de bygger på varandra. Det är oftast en bra idé att vänta med den superintensiva sexworkshopen till lite senare, när grupperna har hunnit känna in varandra lite, man kanske har hunnit presentera sig, folk vet vad man är. Den är kanske inte bra att börja med. Det är också bra om du liksom följer någon slags röd tråd och inte spretar för mycket.
det kan bli väldigt rörigt om vi först gör lite roll och sen så pratar vi om teknik och sen så bygger vi lite relation. Alltså se till att man följer en röd tråd. Fundera också på vad som passar just ditt live. Är det väldigt viktigt att spelarna vet hur spelstrukturen ser ut innan de börjar bygga sina roller och relationer? Eller kan det finnas poänger med att spara vissa informationsdelar till väldigt sent under workshopen? Det här är också väldigt olika för olika live, så att det gäller att fundera på vad som passar just ditt. Se till att ha en tidsplan och följ den. Det blir sällan bra att behöva stressa sig genom workshops. Det blir sällan bra att behöva stryka grejer du hade tänkt göra. Så var heller lite pessimistisk när du lägger upp din tidsplan. Det är alltid bättre att ha lite extra tid. Du kan ta en lite extra paus eller ha lite extra tid för frågor än att behöva stressa. Så, det här kommer vi komma till. Komma fram till många gånger. Välj med omsorg. Fundera på vad som passar just ditt live. Det är jättebra att inspireras av andra. Det är jättebra att sno de här jättebra workshopövningarna som de gjorde på det andra coola livet du var på. Men det funkar sällan att bara kopiera ett helt workshop-upplägg och lägga in det på ditt live. Så låt inspireras, men mobba lite. Yes. Nu ska vi bygga lite verktygslåda. Och jag kommer dela upp det i två delar. Dels verktyg som du kan tänka fundera på när du skriver ditt live. Och sen lite senare kommer vi prata om verktyg när du väl har satt igång ditt live. Vad du kan liksom modda och justera då. Det första, kanske mest uppenbara verktyget som vi pratat om lite tidigare. Ljus och ljud. En av Blackboxens återigen största fördelar. Det brukar finnas ett ljudsystem som man kan putta in i en dator. Och lite teaterbelysning. Se till att använda det. Bygg olika rum. Bygg olika stämningar. Man kan använda ljuset, man kallar det diegetiskt, det vill säga som en del av spelet. Eller bara som någonting som finns liksom i bakhuvudet på spelarna, men som rollerna inte vet någonting om. Och det är generellt ett av de mest effektiva sätten att bygga stora effekter med små medel. Någonting man ska tänka på är dock att inte ljuset eller ljudet ska ta över. Jag vet att det är väldigt kul att dra i de här spakarna. Jag har suttit bakom det här mixerbordet ganska många gånger och bara, oh, rött och gult och blått och grönt. Och så sprodd på det. Det är alltid jättebra. Visst, alltså, om du gör ett Kafka Live eller om du gör någonting som liksom är disco, absolut, kör på. Men generellt, tona ner. Spela inte 7 parallella ljudmattor om det inte är en uppenbar del av spelet. Försök att hitta någonting som bara liksom ger en stämning men som ligger i bakhuvudet. För det, det som ska komma först är ändå alltså spelarnas spel där de är där och då. Ljus och ljud ska användas som inspiration och inte som någonting som liksom tar över. Man kan också göra så att man börjar med att ha en plan för ljus och ljud och sen så anpassar man det efter spelarnas spel. Ibland, till exempel för att komma till rätta med passiva spelargrupper, så skulle man kunna dra upp lite ljud och lite ljud för att få en viss effekt. Och även om du kanske inte medvetet, vissa livare plockar upp allting direkt och bara, nu kom det en sån här grej, då ska jag reagera så här på den här grejen. Medan andra är så här att de märker inte, men om man långsamt drar igång ett ljudspår så kommer de så småningom bara, jaha, så här. Det här är ett tips som jag får, så att säga. Så se till att det inte tar över, men om det känns som att ni behöver styra livet på något håll, se till att kunna ha det som ett verktyg. Tänk också på att även väldigt små skiftningar i ljus och ljud gör ganska stor skillnad i en blackbox. Det märks inte till exempel från där ni sitter, men de där två ljusen som lyser på mig, om de bara går ner lite så kommer jag märka det väldigt, väldigt tydligt. Så man behöver liksom inte gå ner till noll och bara, nu är det mörkt. Man behöver fatta att det är natt även om det dimmar ljuset bara lite grann. Liksom. Och som sagt, anpassa det efter deltagarnas spel. Nu ska vi prata lite speltekniker. Vissa kallar det också för metatekniker, för det är antingen någonting som finns i spel som kommunicerar saker mellan rollerna, eller så är det någonting som kommunicerar saker mellan deltagarna. Vi har valt att använda det lite bredare begreppet spelartekniker, eller speltekniker, men metatekniker är en variant av det här. Nu ska vi se. Och det är egentligen kortfattat att det är de regler som kommer gälla för livet.
Och precis som med ljus och ljud så används det för att förhöja syftet. Eller förhöja spelet. Och spelupplevelsen för deltagarna. Och som sagt, det kan vara någonting som kommunicerar information mellan rollerna. Eller mellan spelarna som rollerna inte kan prata om. Till exempel min rolls innersta känslor. Kanske jag vill kommunicera med min roll, vill jag absolut inte det. Det kan vara någonting som förhöjer spelupplevelser i allmänhet och som kommer in som ett externt, till exempel att någon annan kommer in och är min rolls inre känslor och tankar. Det kan också vara saker som min roll kan utsättas för och som jag som spelare kanske inte vill, till exempel alltså skadespel och klassisk offer skulle kunna vara en teknik också. Man kan absolut använda de här teknikerna på 360 Live också, men de blir särskilt viktiga i en black box. Vi har pratat om det förut, men det är... Vi ser om jag har... Nej. Det är viktigt att du som spelskapare väljer de tekniker som är viktiga för ditt live. Vi har pratat om det förut. Välj med omsorg. Välj inte allt. För att dina deltagare kommer inte komma ihåg det. Det kommer bli ett vilka tekniker gjorde vad, när skulle jag göra det här, skulle jag stå på ett ben, jag minns inte. Välj med omsorg. Det är bättre att välja få som någon kommer använda ofta än många som ingen kommer komma ihåg. Och se till att de olika teknikerna lite åtminstone har en röd tråd och påminner om varandra. Yes. Nu. Konceptet props och föremål. Det är inte alla som tycker att Black Box Live ska ha props eller föremål överhuvudtaget. Men det kan absolut vara något man skulle kunna använda för att bidra till spelet och bidra till livet i sig. Speciellt om man har väldigt få föremål så blir de mycket mer tydliga att det här är något som är viktigt för live. Det här är något som jag verkligen vill belysa. Och vill man belysa det ordentligt ska man bokstavligen belysa det i spotlight också. Är det så att livet handlar om att, jag vet inte, att till exempel en självmordskult, då är det kanske bra att ha en pistol på bordet som lyser i spotlight. Det här är liksom det som är viktigt. Kan förhöja spelupplevelsen väldigt mycket. Det förtar ju lite av blackboxens fördelar med att det är väldigt lättportabelt, men det kan också ge väldigt stor effekt. Så man får väga lite för- och nackdelar och se, är det värt det för mitt live att jag har med mitt livvärde eller inte? Och sammanfattningsvis då, det finns lite verktyg man kan använda, men vad som är genomgående, återigen, välj med omsorg. Se till att välja det som fungerar till din berättelse, ta bort det som inte funkar. Och se till att alla verktygen ni använder funkar bra med varandra också. Inte bara plocka och sen bara det här blev någonting som inte alls funkade. Och se till att alla de här är till för att höja spelarnas upplevelse. Och gör det inte det, då kan man överväga att ta bort det. Så, nu ska vi prata om vad jag kallar för backup-metoder. Det är alltså... När du har planerat allt det här, du har väl valt din verktygslåda, du har skrivit ditt live, ta med dig till livet. Och så gör inte livearna som du vill riktigt. Alltså, jag har spelat rollspel en del av mina dagar. Och som spelledare så vet man ju att man planerar sitt scenario och så springer livearna eller spelar dit. Och man bara, vad gör jag nu då? Så vi ska ge lite verktyg i hur man hanterar hur man får spelarna att gå i den riktning man vill att spelarna ska gå. Hur man berättar den historia man är menad till att berätta. Det kan också hända att spelarna bara står still och inte alls vet vad de ska göra. Då kan det också vara bra att liksom ha lite teknik för att ge dem lite hjälp på traven. Och det kommer ju vara olika från spelargrupp till spelargrupp. Vissa behöver ingen hjälp överhuvudtaget att hitta direkt. Medan andra står still och en tredje grupp springer åt andra hållet. Det finns verktyg för det. Det första, det är det vi pratat om innan. Förberedelse. It's key. It's a thing. Börja med att titta igenom ditt schema, titta igenom ditt manus. Konstatera att här finns det en risk att de gör ingenting. Eller här finns det en risk att de springer all världens väg. Det var en grej, jag kan faktiskt dra den anekdoten, det är ganska roligt. Återigen, när vi gjorde det här lärde vi bort barrikaderna. Så tänkte vi inte på att folk kunde springa ut ur barrikaderna.
Det började vi märka när folk sprang fram och tillbaka från barrikaden. Men vi har ingen spelyta bakom. Det finns det liksom ingenting där. Det är bara jag och en dator liksom. Och de bara, jag hämtar äpplen. Och vi bara, vilka äpplen? Det var någonting vi korrigerade till senare. Vilket också är en av Blackbockens fördelar. Att man ser till att ha en plan. Så här, vi har en barrikad. Det finns en risk att folk springer ut. Okej, vi kanske ska skriva in det i workshopen. Att man inte får spela på andra sidan barrikaden. Det finns ingenting där. Så gå igenom ett manus, spela spelet många gånger, se till att göra en utvärdering efteråt och kom fram till att det här funkar. Den här grejen har jag inte förutsett. Den kanske vi ska förutse till nästa gång. Ska vi se. Och det är ju långt ifrån alltid man behöver använda det. För vissa spelargrupper har inte ens tänkt tanken att springa ut i barrikaden. Medan andra är väldigt, väldigt kreativa och kommer på alla möjliga konstiga idéer du aldrig sett. Liksom. Och har du redan förberett och kommit fram till här de kritiska punkterna så behöver du inte ha panik och försöka hitta på en lösning medan dina spelare goes bananas, så att säga. Yes! Oj. Ha en plan! Det är lite som förberedelsen. Se till att du vet i vilken riktning du vill berätta i din historia. Är du på väg till att alla dör i slutet? Spela ditåt. Om folk börjar liksom bygga någon slags överlevnadskit och jag vet inte, hårda grejer, så se till dem, alltså hitta på en teknik för att få dem att släppa det. För att det är du som har skapat en berättelse, och för oss är det väldigt viktigt att spelet berättar den historia som vi har valt att berätta. Så att se till att om spelarna går spännande, hitta vilken riktning du vill gå och ha det alltid i bakhuvudet och se till att de går liksom rätt. Var snabbtänkt och flexibel. Liveare är superkreativa. De kommer göra saker så fort. Och plötsligt så, om du inte liksom tittar på dem och ser till att liksom följa deras live, så är det väldigt lätt att de går någonstans. Och sen tittar du 5 minuter senare och så är de helt annanstans i spelet. Anpassa. Återigen det vi snackade om innan. Använd din verktygslåda. Använd ljuset och ljudet och spelteknikerna för att du ska kunna se till att, oj, nu ser jag att de är på väg ditåt. Okej, tillbaka. Också hitta på ett sätt att styra spelet när det väl är igång. Vissa använder sig av väldigt fasta scener. Vilket man absolut kan göra. Och då gör det kanske ingenting att vissa scener är lugnare än andra. För du har liksom sett tider. Det är ett sätt att styra. Vissa har NPC-roller. Alltså roller som inte är en del av spelet, men som vissa spelare spelar och kommer in och säger nej, nej, ni kanske inte ska gå och döda kungen utan vi kanske ska göra det här istället. Oftast är det ganska enkelt att förutse. Men man måste titta hela tiden. Behålla fokus och se till att okej, nu är det här på väg att hända. Oftast ju fler gånger man sätter upp det desto mer börjar man se liksom alltså fröna till nu kommer de göra någonting knasigt. Och så får man välja om man vill hantera det eller inte hantera det. För det finns ju återigen blackbox live som är väldigt abstrakta. Som är såhär, gör vad ni vill. Och då behöver man inte kontrollera någonting. Då är det bara låta dem göra det. I och för sig så kan liveare balla upp på det på andra hållet också. Börja skriva listor i det här abstrakta. Och det kanske inte ska göra. Men som sagt, det är individuellt hur mycket du vill styra ditt spel. Men det skadar inte att fundera på att ha en plan. Och ha förberett. Och att tänka lite on the fly. För då kan man alltid liksom korrigera det allt eftersom. En av de punkter vi tycker är absolut viktigast att detta sparas till slutet av den här delen är vikten av att tänka på helheten. Tänk på att det är inte bara själva spelet, själva live-upplevelsen, utan upplevelsen börjar när spelarna kommer in i rummet och slutar när de går. Och hela den här processen måste alltså i någon mån designas. För det första så är det bra redan när du designar ditt live att fokusera på kärnan i berättelsen. Det är ofta alldeles för kort tid för att lägga på scener som inte gör någonting, på transportsträckor. Och det finns inte heller någon poäng med att spela de här scenerna. Utan det är istället så att är det väldigt mycket onödiga scener med så kommer helhetsupplevelsen falla lite. Fäst vikt vid scenövergångar och instruktioner. Det är lätt att det blir hackigt och spretigt när man ska gå från en scen till en annan, när man ska ge nya instruktioner och så här. Så tänk på hur du gör det. Särskilt om du har ett upplägg där du gör offbrott mellan scenen, så är det väldigt viktigt att du funderar på vad du ska säga,
hur du ska säga det och hur du behåller spelarnas fokus. Se till att spelarna liksom inte har möjligheten att börja prata om nästa programpunkt de ska gå på eller vad de har varit på för programpunkt om du sätter upp ditt live på ett sånt här ställe. Se till att de inte börjar prata om vad de ska äta till middag eller vad det nu kan vara, utan se till att spelarna så länge du vill att de ska göra det behåller fokus på ditt live. Ha ett bra avslut. Tänk på hur du avslutar. Det behöver inte handla om att du har en lång cirkel efter ett en och en halv timmes live. Men tänk på att bryta spelet på ett snyggt sätt. Ha en snygg övergång från spel till off. Och något slags snyggt sätt att knyta upp säcken och säga hejdå på. Det är också väldigt mycket för hela spelet. Så. Slutsatsen. Var kreativ och flexibel. Använd dig av de verktyg du har. Tänk utanför blackboxen. Själv låna från andra sammanhang. Men tänk också på att dina planer alltid riskerar att krascha och planera därefter. Välj med omsorg. Gör medvetna val. Se till att workshops, speltekniker, scenövergångar, allting passar just den berättelse du vill berätta. Det funkar för just ditt live. Se till att inte ha för mycket men inte heller för lite verktyg. Och försök att alltid fokusera på spelarnas upplevelse och berättelsen du vill berätta när du väljer. Tänk på helheten. Använd tiden noga. Fokusera på de viktigaste delarna. Men se också till att det är en sammanhängande upplevelse. Tänk på inledning, tänk på övergångar, tänk på avslutning. Se till att spelarna inte tappar fokus. Skriv Blackbox Live. Det är jätteroligt. Gör det. Alltså vi vill åka på dem. Vi vill åka på dem. Allihopa. Och det var en sammanfattning av det vi tycker är viktigt för Blackbox Live. Har ni några frågor eller tankar eller åsikter så vill vi jättegärna höra dem. Vi har gott om tid. Ja. Ja, jag har inte skrivit något Blackbox Live ännu, men det vill jag göra. Men vad jag känner lite så här att jag famlar vid er, när det gäller att tänka vilken sorts berättelser eller liksom så som kan tänkas funka. Mm. Har ni något slags, alltså det är en väldigt generell och bred fråga, men något slags liksom rule of thumb, vad man kan tänka på? Jag har nog inte kommit på en berättelse som inte funkar för Blackbox. Alltså jag tänker, kan supervisuella krigshjärta göra Blackbox Live? Så kan man göra Blackbox Live om lite vad som helst. Det finns superkonkreta live, det finns superabstrakta live, det finns stora live och så vidare. Så det finns liksom ingen, vad jag känner, någon begränsning i alla fall. Vad känner du? Nej, alltså jag tror inte att det finns något övergripande ämne eller något tema eller så här som det är. Ja, men narrativ struktur typisch liksom, om det finns några sätt. Nej, inte det heller, men det handlar ju lite om hur mycket, alltså det blir väldigt komprimerat. Är det ett live som man vill ska ta tid? Där det är väldigt viktigt att spelarna kommer in i kulturen, att man får göra, det kanske är viktigt med rutiner, vi kanske vill göra ett bylive och verkligen ge spelarna känslan att de lever i den här byn. Då kanske det är bättre med ett 360-live där man har flera månader, när man gör samma saker, kan komma in i det här. Men om man istället, om man snarare har en berättelse, en historia, att allt det här runt omkring inte är så viktigt, så skulle jag säga att det nästan alltid går att ett sätt att göra det med proximat. Och samma grej med live som kräver mycket, mycket information som du kanske inte kan få in på 3-5 timmar. De kanske behöver läsa mer. De kanske behöver få in mer liksom, text eller mer information som de behöver för att göra det här livet. Så det beror ju också på vilken målgrupp du har. Så det kan man tänka på lite. Och det här vi har sagt nu med att minimera transportsträckor. Ibland kanske man vill ha transportsträckorna. Ibland kanske man är en del av det. Och då är det återigen kanske bättre att göra det i ett längre format. Jag skulle vilja höra lite mer anekdoter. Det här med hur man styr spelare till exempel. Ja, konkreta. Vi kan börja lite med hur vi har gjort i bakom barrikaderna som ett live med tre lite längre akter. Det är tre akter på en halvtimme ungefär.
där under de aktiva akterna är liksom ganska fritt. Vi har en känsla som vi förmedlar. Mm. Vi har några saker som vi har planerat ska hända. Men det är ganska fritt där. Där har vi lite olika NPC-funktioner. Antingen har vi spelat dem, ibland har vi tagit hjälp av andra. Där har vi vakter eller soldater som kommer och skjuter när vi känner att vi behövs lite action. Men vi har också rebellerna från den andra barrikaden som kan komma in. Och vi, det kan dels vara för att vi inte riktigt förstår vad som pågår bakom barrikaden. För det händer också ibland. Att spelaren liksom sätter sig i ett hörn och viskar och vi hör inte och vet inte vad som händer. Då kan det vara bra att skicka in någon som kan vara lite kompis och kan lyssna lite. Då kan man också skicka in om man vill ha inte så mycket action men mer känsla, mer misär. Ja, och det är en grej som man kanske ska poängtera också. Det här larvet har vi ju satt upp om igen. Tio gånger i olika livekulturer med ganska många olika länder. Och nu senast så satt vi upp i USA. Och det här är också viktigt att anpassa, eller vi snackade om det, använd med omsorg, anpassa efter din publik. Amerikanerna har en helt annan livekultur som går ut på att vissa grejer behöver man liksom inte prata om. Men de gör helt andra knasiga saker i förhållande till exempel nordiska lärare som liksom spelar för att förlora och det ska vara stora känslor och alla ska dö i slutet och det liksom går för sig självt om man vill säga det. I USA får man fokusera på att så här, ni ska dö i slutet, ni ska inte vinna någonting. Och de har också ett sätt att beskriva scener mitt underspel som jag aldrig varit med om förut. Det har inte gått igenom min hjärna. Utan det man får göra då är att man får säga, ja okej, det finns andra livekulturer som tänker annorlunda. Hur ska vi designa vårt life för att passa dem också? Så då får man hitta helt många nya verktyg för att hantera det. Men hur, om ni märker eller när ni kanske märkte att oj, nu beskriver de scener under spel, jag vet inte riktigt vad ni menar med det, men om alltså, ni sitter vid mixerbordet eller någon annanstans och upptäcker, fuck, vad är det som händer nu? Vad gör ni då? Det kan man inte lösa med ljud och ljus, eller? Nej, snabbt och flexibelt. Det vi gjorde den gången när de började springa ut ur barrikaderna var dels att blocka för barrikaden lite till så att det inte var ett så stort hål. Och sen så skickade vi in en NPC och pratade med en av våra deltagare som hade sprungit ut ur barrikaden. Och sa, ni får inte springa ut ur barrikaden. Och då hade han i det här fallet gått in och bara, hörni, det går inte att springa ut ur barrikaden! Det är omöjligt! Och då hade alla andra förstått att okej, jag ska inte göra den här grejen. Så att en väldigt subtil och tydlig hint av nej funkar ganska bra. Ha alltid NPC till hands, låter det. Inte nödvändigtvis, men det är ett bra sätt att göra det på. Men oftast såna här saker, man har ju oftast några verktyg man kan använda. Man har liksom ett par grejer man hinner etablera med spelargruppen att det är så här det funkar. Så att det handlar ju dels om att innan i designläget fundera på vad kan jag slänga in för verktyg för att styra spelet. Och sen under spelet vara kreativ hur man använder dem. Jag har skrivit ett verktyg tillsammans med Siri Sandqvist som heter Winsome Warrior Prison som handlar om det handlar om suffragetter i England. Och huvuddelen av livet är de kvinnliga suffragetterna som är inspärrade efter en våldsam demonstration. Och de sitter sin sista timme i fängelse och väntar på att deras män eller bröder eller pappor eller vad det är ska komma och hämta dem. Och på andra halvan av rummet sitter de här männen som ska hämta sina fruar, döttrar, systrar. Så större delen av livet spelas liksom separat. Men där har vi en teknik att vi kan släcka ner ena halvan åt gången. Och när en halvan är nedsläckt så ska de tystna och lyssna på den andra halvan. Den tekniken kan vi använda för att få tillbaka fokus. Det har vi till exempel gjort när vi verkar att den manliga sidan bara pratar politik. Och har helt tappat fokus på de här kvinnorna som ändå är vad livet handlar om. Då kan vi liksom släcka ner dem en stund. Få dem att lyssna in lite. Men vi har också gjort det bara för att när vi känner att någon av sidorna drar iväg åt ett märkligt håll. Och vi känner att de behöver pausa lite. Så kan man släcka ner dem. Där har vi också en vakt. Där har vi också en vaktfunktion som vi har lagt in för att vi vill ha konflikter. Men inga slagsmål. Vi lär inte ut några slagsmålstekniker. Så då har vi en vakt som bara går in för att bryta konflikter när de börjar bli slagsmål. För då kan vi säga till deltagarna att ni får spela hur mycket ni vill.
men vi kommer gå in och bryta när vi känner att nu kommer ni inte kunna spela längre. Och de vet också, och den kan vi också använda när vi märker att nu är den här sidan så högljudd att den här sidan inte kan spela. Så där, det är en vakt, det är helt rimligt att en vakt skulle komma säga till i det läget. Men det är också en ren liksom, metakommunikation med spelarna som säger nu måste ni lugna ner er på din off. Medan om ni hade sagt vi vill inte ha slagsmål men inte hade haft någon funktion, då hade de inte kommit upp till den nivån alls utan bråkat ingenting. Ja, kanske. Precis. Så det är ett sätt att spelarna var lite trygga i att så här, ni kan köra på för att vi kommer ta emot er. Ja, fler frågor? Ja. Hela representationen bygger på förutsättningen eller liksom antagandet att det är till 3-5 timmar. Det kan vara kortare och längre också. Men ja, alltså jag tänker att Blackbox är ju ett format av ett rum. Mm. Skulle det funka att köra ett typiskt sånt här man, liksom, man anmäler sig med månader i förväg och förplottar sina interna relationer som en familjemiddag så med 15 personer. Så man är jätteförberedd, men det är bara fortfarande Blackbox i format. Inga kläder, inga stolar, inget kök. Det kan man absolut göra. Och det var ju därför vi etablerade ramen. Det här är det vi pratar om. Vi pratar om Blackbox Live idag. Men man kan absolut antingen komprimera det och bara spela en timme. Det blir väldigt tajt och kanske bara så här 25 minuters live. Men det går. Eller bara dra ut det så att det blir en hel dag. Det går alldeles utmärkt. Det beror lite på vad du vill uppnå och hur mycket liksom tid du behöver till ditt spel. Och en del av den här ljus- och ljudtekniken kan man absolut använda sig då som en häftig effekt av att man är i den typen av rum. De som gör den här Android-sliven i Göteborg nu har lekt mycket med att göra det här formatet i en längre en mer, någon slags mix mellan ett Blackbox och ett Live. Vilket också är super. Ja. Jag undrar om ni har fler exempel på hur man kan använda passiva spelargrupper. Mm. För du sa lite om att man kunde styra dem med ljus och ljud. Har du några exempel om det var utgått? Ja, jag kan. Alltså, i nästan alla spel vi har så har vi både någon slags bakgrundsljudmatta och sen har vi också diegetiska ljud, det vill säga ljud som en del av spelet. Så är det någonting att det inte händer någonting, då kan man ju spela, alltså, skicka in lite pistolskott eller gråtande barn eller någonting annat som råkar finnas på ens liksom, diegetiska ljud. Ja, det gråtande barnet har gett väldigt mycket effekt nästan varje gång. Så om de inte reagerar på det, då vet jag faktiskt inte vad de reagerar på. Så det är ett sätt att göra det på. Man kan också spela upp regn, har varit väldigt effektivt. Att om ingen reagerar på någonting, då spelar man upp regnet till max och bara gud vad det regnar. Byter ljus så att det blir mörkt, alltså dämpat. För då märker spelarna av att nu händer det någonting. Jag kanske borde reagera på att omgivningen förändrar på sig. Och därifrån brukar man kunna komma iväg i förhållande till liksom vad de gjorde tidigare. Och sen kan man stänga in en NPC också bara för att liksom hjälpa till och bara oj vad det. Men sen är ju också, jag är inte riktigt svar på frågan, men de svåraste grejerna med just passiva spelargrupper är att avgöra om spelarna har tråkigt eller om de känner väldigt, väldigt mycket. Det är ju sån här regneffekten som vi också har i bortom barrikaderna. Och vid ett tillfälle när vi satt igång den så plötsligt bara sitter alla spelare så här längs med väggen och kurar ihop sig och vi förstår inte vad de gör. Tills vi då skickar in en sån här vänlig NPC för att kolla det. Och de bara, kom, det är regn, vi sitter här och tar skydd. Och vi bara, ja! Kör på! Så det kan ju också vara bra om man märker att det liksom händer väldigt lite. Att ha sådana sätt att försöka bara ta reda på, är det här en någon slags bra lugn som pågår nu? Eller har de skittråkigt? Nu tror jag att vi har slut på tid. Ja. Men tack så jättemycket för att du kom.